Ja, ni tittar på Expressen TV och jag heter Maria Dahlin och befinner mig alltså här vid Landvetter flygplats med anledning av det bomblarm som alltså råder här på platsen. Bombgruppen är på plats här innanför vid inrikesterminalen. Och det är efter att man alltså hittat två mystiska påsar strax efter lunch idag. Tidigare i morse så inkom ett hot och därför så tog man det här på stort allvar och framförallt när man hittade de här påsarna. Johan, hur känns det för dig att komma hit och mötas av de här avspärrningarna? Ja, med tanke på allting som har hänt den senaste tiden så känns det väl alls inte bra. Jag fick faktiskt nys på det precis av polisen här borta om att det var ett bombhot, så hade jag vetat innan så hade vi hellre tagit tågen fast det var lite dyrare. Så det känns inte alls för det. Det känns lite skrämmande måste jag säga. Ja, du känner det. Du hade inte velat vara här just nu. Nej, man vet ju inte. Alltså, världen har ju blivit mer och mer... Ja, man är ju lite mer rädd liksom, för att resa. Så absolut, jag hade hellre tagit tåg. Jag vet det här. Nu vet jag inte hur den planen mitt går. Liksom. Hur länge kommer jag att sitta och vänta? Så ta den risken, liksom, nej. Det är nog föredragit tåg, måste jag säga. Du var ju inne på det här med vart världen är på väg och olika händelser. Vad har du hunnit tänka sen du fick reda på att det var ett bombhot? Ja, jag har hunnit tänka, men genast blir man ju fundersam och nyfiken för vad är det som sker. Det är stora avspärrningar, många poliser, många guljackor. Liksom, så första tanken är väl, ja, vad händer, vad sker? Händer det någonting mer på gång, en bombhot eller en bomb på gång? Det är klart man är rädd, självklart. Så det är min första tanke. Vad har ni fått med för information nu när ni kom fram här? Ja, jag har faktiskt ingen information alls, utan jag pratade med några medresenärer på bussen som sa att de hade hört via GP att det var avspärrat, att det var inrikes framförallt det var avspärrat. Så mer än så vet jag inte. Som sa att det finns information där framme, så jag ska se vad de säger när jag kommer fram. Jag hoppas jag kommer kunna komma hem så jag inte sitter här strandsatt. Det som har hänt är att runt 10-tiden så inkom det ett hot mot Landvetter flygplats som vi då polisanmälde, och polisen tillsammans med oss beslutade då att vi går upp och tar en förhöjd vaksamhet, och vi förtätade både med vår egen personal men också med polis givet då. Sedan dryga timmen tillbaka så har vi då funnit ett misstänkt föremål i inrikesterminalen, och då har polisen beslutat att vi ska utrymma inrikesterminalen. När man pratar om det här hotet till att börja med i morse, vad var det för typ av hot? Jag kan inte gå in på vad det är för typ av hot, utan det är en polisiär angelägenhet. Men ni tog det inte på så stort allvar att man utrymde redan vid hottillfället så att säga? Det hotet och det misstänkta föremålet hade vid det tillfället inget samband. När man hittade de här föremålen, hur gick det till? När man hittade föremålen i terminalen så larmade man polisen, och polisen tog över ärendet.